Men Maradona, hur var det att möta honom då? Det måste ju varit helt surrealistiskt, eller? Ja, det gick det att ta bollen på riktigt nu? Det bästa var ju när man hade nummer 10. Han hade ju 10 på, ja, på ryggen. Så länge man såg nummer 10, då var han ju felvänd. Ja. Då är det jättebra. Ja, just det. Nu kan han inte göra någonting. Nej. Men när man inte såg 10, då gick det undan. Ja, det var för att åka med, eller?